Men först så ska vi prata om veckans tema. Jag har valt att samla några av de sista rösterna från förintelsen. Och det har varit starka berättelser. Jag har både läst och lyssnat och det har varit svårt att somna och sova den här veckan. Men det finns ju också någonting viktigt i det här. De här berättelserna visar också på att vi måste föra dem vidare och måste lära oss någonting av dem. Och det är det jag ska försöka sammanfatta den här sista dagen i temat. Därför har jag bjudit in Mikael Bindefeldt. Välkommen hit. Tack så mycket. Festfixare tänker många när de ser dig. Men du sitter här också för att du har ett judiskt arv som du har valt att ännu mer tala om och se till att just de här historierna och berättelserna lever vidare. Vi närmar oss ju nu 2015 och den 27 januari så är det 27 januari 2015 alltså det året när Auschwitz befriades. Och det betyder att det är 70 år sedan. Och tittar man hur världen ser ut idag, framförallt Europa, så känner man att vi kanske inte har tagit så mycket lärdom av det som hände för 70 år sedan. Och det är väl det som är det fasansfulla i hela det här, att så många människor får sätta livet till utan att mänskligheten har blivit ett dyft klokare egentligen. Mm. Man ser islamofobi, man ser homohat och man ser att judar förföljs i både Ungern och Ukraina. Och man behöver inte gå längre till Malmö faktiskt. Och det finns också de som till och med säger att förföljelsen av judarna under andra världskriget inte ens har ägt rum. Revisionister som hävdar att... Men de här berättelserna som det är bråttom att samla och inte minst de levande rösterna nu, för de är gamla många av de här människorna. Mm. För dig har det här också, du har en egen historia det här, där du talar om nästan en genetisk sorg. Jag är övertygad om att vi det judiska folket bär på en genetisk sorg. Vi har under flera tusen år förföljts på olika sätt och tvingats flytta runt och blivit bortschasade och rotats igen och blivit en del av samhället och sen rotats upp igen. Och jag tror att det är nästan omöjligt att hitta någon judisk familj som inte bär en del av den där historien i sina rötter. Men under den här veckan har jag också förstått att vissa av dem som har överlevt förintelsen, de väljer att inte berätta för sina barn. De mer eller mindre vill skydda sina barn eller också orkar de inte ens prata om de här sakerna. Hur var det i din familj? Min farmor och farfar kom ju till Sverige 1932. Min pappa han var väl knappt 2 år gammal. Och de kom från 2 stora judiska familjer i Tyskland och kände vi redan på tidigt 30-tal att det inte var helt säkert att bo kvar där. Och min farfar hade av olika anledningar fått möjlighet till ett svenskt medborgarskap och tog sina 2 barn och sin fru och flyttade till Göteborg. Min farfar lämnade bakom sig 9 syskon, mamma, pappa och en väldigt stor släkt. Min farmor hade 3 syskon och en stor släkt också. Av farfars 9 syskon så var det alltså 3 som överlevde förintelsen. Jag har en bild som du får beskriva, för det blir ju så tydligt när man ser såna här familjebilder. Det där är farfars familj. Det är den stiliga killen längst upp till vänster, det är min farfar. Och sen är det farfars 9 syskon och hans mamma och pappa som sitter ner där. Mm. Och hur många sa du blev kvar? 3 överlevde. 3 överlevande kvar. Och min farfar satt i Göteborg och har ju korrespondensen kvar. Han hade på olika sätt lärt känna Gustav V, så han försökte liksom med kungens hjälp få ut sin mamma och sina systrar ur Tyskland utan något resultat. Mm. Du har också beskrivit, vet jag, vad som hände med dig när du besökte lägren, de kända lägren, när du verkligen stod där och försökte ta in vad som har hänt. Alltså jag tycker att alla borde göra den här resan. Jag har ju rest till de kanske konstigaste länder som finns och väldigt många olika länder. Och ändå är det den resan till Polen som är den viktigaste reseupplevelsen som jag har med mig i hjärtat och på min näthinna. Och vad man försöker är ju att förstå. Det går ju inte att förstå. Det går inte att förstå genom att läsa. Det går inte heller att förstå när man är där. Men man vill ändå liksom... För att kunna prata med andra så känns det som att man vill ha en förstahandsinformation. Mm. Vi har ju sådana här bilder som man har sett, många av oss har sett genom åren. Vi ska se om vi kan rulla dem här. Som är bilder av människor som för de flesta är helt anonyma. Men varje människa här har ju naturligtvis ett öde som skulle kunna fylla
flera böcker och oerhört starka berättelser. Den kanske starkaste upplevelsen var faktiskt ett koncentrationsläger som heter Treblinka. Det fanns ungefär i 12 månader. Under de 12 månaderna så gasade man ihjäl 1,3 miljoner människor, alltså en liten svensk stad varje dag. Och när man hade gjort det så fanns det nästan inga polska judar kvar, så man jämnade hela lägret med marken. Så det finns liksom inget läger kvar, utan det är bara järnvägsspår som går rakt ut i skogen. Mm. Och det är otroligt stark upplevelse trots att det inte finns någonting kvar där. Väldigt, väldigt få som klarade sig därifrån och kunde berätta. Kan man ta in det, tyckte du, när man står där? Nej, det kan man inte. Nej. Inte ens när vi sitter så här så kan jag riktigt prata om det utan att jag känner att det stakar sig. Men jag uppmanar ju också dagens unga föräldrar att ta sitt ansvar, att ta med sig sina barn och göra den här resan. För att det är ju det ansvaret vi har, att föra berättelserna vidare, att se till att de icke-berättade berättelserna får liv. Och nu när vi snart inte har så många direkt överlevande kvar så blir de här berättelserna än viktigare. Och sen var det ju också intressant med din egen pappa, att du kan ångra nu i efterhand att du inte ännu mer satt ner och pratade med honom om hans. Alltså min pappa växte upp i Göteborg, så att det är egentligen farmor och farfar. Mm. Och farmor pratade jag mycket med, men farfar, eller min pappa gjorde mycket släktforskning, så att vi pratade ganska mycket. Det gjorde vi absolut. Jag trodde du kände att du inte hade fått ut tillräckligt av hans historia. Din farmor då? Hennes historia? Farmor kom ju då med farfar 1932, så de satt ju tryggt i Göteborg. Men satt ju där och visste inte vad som hade hänt deras släkt. Och har jag inte förstått förrän när jag blivit vuxen, vilken fasa det måste ha varit att sitta och inte riktigt innan man visste vad det här var för någonting. Och jag vet att farmor och farfar har berättat att de skickade ju paket med kläder och mat, och det var arbetsläger, och man trodde liksom att de hade kommit till någonstans där de skulle få arbeta. Mm. Du har valt nu att du har startat en stiftelse, och du vill försöka hjälpa till att se till att de här berättelserna inte bara faller i glömska, utan att det är viktigt att uppmärksamma det som händer genom att föra de här historien vidare. Ja, för jag vägrar ju tro att man inte kan bidra på något sätt, om att man inte ger upp. Och jag tror ju att det finns en mängd olika projekt som behöver finansiering, där det kanske inte riktigt, det kan vara ett bokförlag som ser en bra bokidé men som inte ser den ekonomiska bärigheten i den publiceringen. Eller det kan vara en fotoutställning, eller det kan vara en föredragsturné, alltså som berättar de här historierna nu när vi inte har några överlevande kvar. Och de projekten behöver ju väldigt ofta finansiering. Och då har jag donerat 5 miljoner kronor till en stiftelse som varje år ska den 27 januari dela ut en summa pengar för att de här projekten ska få luft under vingarna och kommunicera berättelser som inte någon har berättat förut. Och första gången är nu i januari? Precis, till 70-årsminnet av Auschwitz befrielse. Vi lägger ut en länk så att för de som är intresserade så kan man läsa mer om det.